Hej, hej! Charlotte Rönnlund från Studio Charlotte här. Jag håller målarkurser som hjälper dig få mer inspiration och mer glädje i vardagen. Och idag så tänkte jag dela med mig av en av de övningarna som vi brukar göra på mina kurser. Och just den här övningen, den hjälper dig att komma loss i skapandet och få tag på lekfullheten. Det vi kommer att göra är att utforska strukturfärg som hjälper till att skapa liv i en annars platt och tråkig yta. Resultatet när man använder strukturfärg, det blir aldrig samma, utan varje alster blir unikt. Och det är det som är så härligt med strukturfärg. Men nu sätter vi igång och experimenterar. Vi lägger på lite färg. Och idag så känner jag att det är gult som gäller. Men du tar naturligtvis den färgen som du känner att du vill använda. Sen lägger jag helt enkelt på mitt andra material. Och bara jobbar in det i ytan. Man kan faktiskt hålla på och gegga lite hur man vill. Ta lite sand också. Det kan vara skönt att använda sig av en pensel eller en målarkniv eller någonting när man jobbar med det här, för det kan bli ganska kladdigt annars. Sen håller man på så här och jobbar in materialet i duken. Det händer något oförutsett med ytan som jag nästan inte kan styra över. Och samtidigt så upplever jag att det är så spännande i den här processen. Jag har ingen aning om vad det är som kommer att komma upp och vad nästa steg är för något. Vill fortsätta med mig och utforska din egen kreativitet, så kom med mig då på kurs så får du veta mer. Gå in på min hemsida www.studiocharlotte.se så ser du vilka kurser det är jag erbjuder just nu. Hoppas att vi ses snart. Hej!